Tjabba tjena hallå, välkommen till Paj och Micke öppna paket. Här har vi ett rejält paket idag. Så det kan bli verkligen intressant att se vad det finns i det här stora. Om jag lyckas hinna en ingång. Ja. Kanske detta från andra hållet. Så här kommer det. Ja, då ska vi se vad här är. Små gröna påsar är här. En, två, tre stycken gröna påsar. Och vad innehåller våra små gröna påsar? Vi ska se om vi kan ta oss in i den. I den gröna påsen har vi en annan liten påse. Och det är mina små munskydd som har kommit. Visa. Så här ser de ut. Svarta och fina. Och bra band är där. Ja. Rejäla band. Och de verkar skitbra. Så lätt 10 av 10 för kvaliteten på dem i alla fall. Ha det bra med er. Hej!